Och jag är född i Skåne. Får jag vara din lille man, så får du vara min kone. Får du vara min lille man, så får du vara min kone. Ja, men nu Per, nu ska du sjunga i. Du är född i Köpenhamn. Och jag är född i Skåne. Ja, men det var inte dumt, va? Får jag vara din lille man, så får du vara min kone. Det är bra, Per. Du är duktig. Ska vi ta från början? Vi tar hela. Ja, hönsa fötter, gula rötter, mager som en trana, trana. Den som kysser töserna, han har en dålig vana. Du är född i Köpenhamn och jag är född i Skåne. Får jag vara din lille man, så får du vara min kone. Det är duktigt. Fader vår som är i himlen, helgat var du ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilje, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåter dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren upplyser sitt ansikte över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss en evig frid. I Guds, Faderns och Sons och den helige Andes namn. Amen. På de anhörigas vägnar inbjuder jag en var som så önskar till middag i den hädangångnes hem. Nej. Nej. Varsågod. Ja. Hej. Far var en bra kar.
Med å. Med å är så tyst. Med å är så tyst. Har du tänkt på att vi var fem i familjen? Nu är vi två. Du är inte ensam, mor. De passar ju. Mia, glöm inte att lägga på en duk här också. Pers kravatt i sängen, bland lakarna. Så jag tar upp underlakanet och så går jag fram till fönstret för att titta. Så vill jag se om det finns någonting. Då står jag där i fönstret, känner att det är någon bakom mig. Så vänder jag mig om och så är det hon. Hon har stått där och sett allt lika. Sen tar hon en kvast och går emot mig och så skriker hon till mig. Jag slår ihjäl dig om du pratar skit om oss, din slim.
Hade jag inte slunkit ut genom dörren som en klicksåpa så vet det Gud hur det gått. Att du stannar hos henne. Får jag en annan plats så tar jag den. Om det så är hos Skittehounds. Oh. Ja, det är så gräsligt så man vill inte ens tänka på det. Vad var det mer? Saltsill. Hon har förhäxat honom, det är precis vad hon har det. Jag fick ta den. Ja, ja, ja. Hur mycket? 2 kast. Jag tänkte fråga... Mm. Har Per aldrig... Vadå? Har han aldrig... försökt. Med mig? Du vet hur karar är. Aldrig. Han vågar nog inte. Men jag menar, sådär lite, du vet. Han vågar nog inte för henne. Tunnan är tömd. Det blir inte fullt 2 kast. Du får ha några silla till godo. Gotthard! Gotthard! Du får rulla upp en ny tunna sill. Ja, ja. Karar. Visst har Per kastat sina blickar. Gotthard. Va? Är det inte brottsligt om mor och son ligger i samma säng? De kan ligga i samma säng hur mycket de vill. Det är inget brottsligt. Så länge det är deras säng. Men... om de har ett onaturligt förhållande. Om de bedriver otukt, menar. Ja. Har någon sett det? De ligger i samma säng, Mia sa det ju. Har hon sett att de bedrev otukt? Hon såg att de hade legat i samma säng. Varför låter de inte vara i fred? För att bevisa otukt måste det ske in flagranti. Det betyder på bar gärning. Det är omöjligt. Vanligt bonförstånd säger ju att de gör det. De gör det med varandra. Men jag säger ju att de ligger i samma säng. Jag bryr mig inte om ett skvaller. Men om det nu är så att Per legat i sin mors säng, sin barnsben. Ja? Ja, så hade det blivit som ett långt äktenskap. Inte klokt. Ja, och ett äktenskap har ju sina ritualer. Mm. Särskilt i sängen. Eller hur? Det vet jag inget om. Oh, det vet du visst. Gotthard. Tanken på de där 2 i sängen gör mig ännu mer upphetsad än den där boken, du vet. Hur är det med dig? Mm. Nu tiger du. Ja. Gotthard. En tunna sill är du snäll, Gotthard, lille. En tunna sill. Ska du spela på dansen på lördag? De ser eländiga ut. Titta.
Hur i jösse namn ska de klara sig bara på torrgräset nere vid sjön? Ända fram till maj. Om den här vintern ens är över då. Ska du spela på lördag? Ja, jo. Kanske jag skulle så klöver vid granet nästa år. Kan jag få skjuts i så fall? Va? Fast sjöängarna har jag ju gratis. På lördag? Skjuts? Ja. Mm. Jo, visst får du åka med. På lördag ska det bli... Det ska bli rajda, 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 rajda. Håller inte du på med bokföringen? Den är klar. Cool. Sjukt. Och kornet som du sådde på sollyckan. Ja, jösses. Jag kunde väl inte veta att kornet skulle vara så svårsålt. Det hade din far vetat. Här är ju inte ens att det blir till lön åt pigan och drängen. Ja, vi får säga upp Mia. Menar mor att jag inte arbetar? Jag säger ingenting. Men siffrorna gör det. Jag tror vi var överens om att det var jag som skulle sköta gården. Ja, så är det detta som kallas sköta. Sen far dog har du gjort av med nästan hela arvet. Har jag? Äter inte mora maten här? Va? Är det bara mitt fel? Sitt inte där och tig. Springer ut och spelar herre. Va? Gör jag det? Super jag upp pengarna? Gör jag det, va? Springer jag till töser med fina presenter? Gör jag det, va? Lugna nu ner dig. Lugna ner mig. Först säger du att jag förskingrat arvet. Och sen... Du var inte som barnunge. Här sliter man från morgon till kväll. Vad är tacken? Jo, klank och klagan. Du bara tiger. När du inte har något att komma med så tiger du. Tyst. Jöns kan höra dig. Jöns. Kom nu och lägg dig, Per. Jag ligger på soffan. Ja, gör du det, Per.
Jag vill se dig, Per. Jag vill se på dig innan. Jag har längtat efter dig, Per Nilsson. Kom. Kom. Jag måste nog hem nu. Jag måste åka hem nu. Jag måste fodra hästen. Men den står där ute. Ska du hem till mor nu? Till mors varma säng? Du tål inte starkt. Hur många gånger ska jag... Jo. Det räcker. Du gör oss till åtlöje. Till åtlöje. Om det bara vore dig. Nej, Per. Mor. Nej. Nej, Per. Nej, du är full, Per. Per! Nej, jag måste inte få. Nej. Måste få ett slut. Herre. Vänd ditt ansikte till oss. Och giv oss frid.
Amen. Där ligger det förflutna. Det är mörker omkring dig. Men mörkret har ett slut. En liten tid till så ljusnar det för dig. Här ligger kärleken. Men inte till din döde make. Ska man inte älska sitt barn? Är det något fult? Jag läser i korten. Säger vad de berättar. Jag har ingen annan att fråga. Ligger där äktenskap? Nej, inte för mig. För Per. Jag tänkte nog att du skulle fråga dig. För det ligger här. Det är det bästa som kan ske. Dessvärre. Vad var det för fel den här gången? Ja. De hade liksom tänkt sig... Ja, det... Jag ville säga... Skönnessons hade redan lagt sina krokar för sin Greta mot Kivikshållet. Det är 2 månader nu. 4 stycken. Likadant varenda gång. Ursäkter. Bara ursäkter. Det är det fel på, Persson. Ja, jag skulle inte uttrycka saken så om... Duger inte, Per. Ingen säger något ont om Per. Men lugna sig. Sätt sig ner. Det finns kanske en möjlighet till. Jag kom till att tänka på uppe i Björstorp har häradsdomare Johan Olsson, 3 döttrar. Den är äldsta i passande ålder. En vacker flicka jag själv träffat henne. Det är för övrigt en avlägsen släkting till min hustru. En rar... Väl uppfostrad flicka.
kanske lite, ja, hur ska jag säga, känslig. Och herrastomaren är välbärgad. Både välbärgad och, ja. Då så. Tackar Hanna för detta. Det var vackert. Tack, tack. Själv trakterar jag fiol. Men det här var något annat. I mina trakter så kallar man klaverspel för änglalåt. Hanna behöver en man som är varlig. Som är varlig mot henne. Och kärleksfull. Jag förstår. Jag har förhört mig en del om Per och gården. Jaha. Ja, så ja, jag hoppas. Om Per har jag bara hört gott. Men hur är det med gården? Hur har Per det med ekonomin? Mycket bra. Jag har även pengar utlånta. Så har det också sagts mig. Emellertid 1500 riksdaler i hemgift är mycket pengar. I synnerhet som Pers mor flyttar hem till sin gamla mor igen. Kan en sådan flyttning kosta 1500 riksdaler? Jag vill ju gärna att mor har så att hon klarar sig. Men som häradsdomaren har varit uppriktig mot mig så ska jag vara mot honom. Helt och fullt. Jag hade nog tänkt mig att använda en del av pengarna till gården. Mycket av det som är utlånat är vad man kallar osäkra fordringar. Nu vet vi vad vi har varandra. Jag tror att Per är en bra karl. Nu ska jag bara höra vad Hanna själv har att säga. Så om Per och Hanna vill gå ut en stund tillsammans så ska jag sedan tala med henne och höra hennes åsikt. Hanna?
Hanna! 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 Insjö den 7 augusti 1888. Dyra Hanna. Jag sitter vid mitt öppna fönster och skriver dessa rader. Jag vill blott i all enkelhet fråga dig varför jag ej fått något svar på mitt sista brev. Jag nästan liksom anar oråd. Har någon sladdra kommit i... Nej, jag kan inte skriva så här. Vill hon inte så vill hon inte. Fortsätt nu, Per. Har någon sladdra kommit i vägen? Talas det illa om mig? Om någon baktalar min mor och kallar henne elak, så ska du veta att så har det pratats allt sedan hon blev änka. Sätt ej tro till något sådant. Du har ju själv träffat henne och vet hur god hon är och hur glad hon är att få en sån grann och duktig svärdotter. Jag och min sida blir vid vad jag sagt. Ja, jag vill högligen försäkra att jag ingen kvinna i världen ska älska så högt som dig. Ja, du är min utkorade brud. Förglöm mig ej, ber din av hjärtat tillgivne vän. Farväl tills vi träffas. Per Nilsson. Ja, och så skriver PS och sen så här. Du är min, ty hoppet tala. Hjärtat drömmer blott om dig. Minnets ljuva nektergalar sjunga blott om dig. Ja, skriv det då. Du är min, ty hoppet tala. Du är min, ty hoppet tala. Hjärtat drömmer blott om dig. Minnets ljuva nektergalar sjunga blott om dig. För Gud den allvetande och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Per Nilsson, om du vill hava denna Hanna Johans dotter till din äkta hustru och älska henne i nöd och lust. Ja. Oh.
välsigna er. Sov gott. Jag bytte nytt i morse. Ja, men vi ska ha vårt ägg. Det är så fint arbete. Det ska stå i salen. Sal? Ja, sal. La längre bak. Ja. Ja. Linne ligger alltid längst ner. Ja, vi ska ha vårt tillsammans. Känn på det här örgottet. Ja, då var det dags för mig. Per!
Ja, adjö med er. Ska jag kanske köra mig åt din mormor? Nej, tack. Jag går lika gärna. Nu har ni ert att stå i. Då följer jag med en bit på väg. Det behövs inte. Ja, adjö med er då. Lycka till. Adjö. Följ henne en bit på väg. Gör det. Vad vill du? Du kan stanna hos oss, mor. Gud bevara kungen och hela Sveriges land. Ifrån mord och tjuvar, ifrån eld och brand. Klockan är 9 slagen. Vinden är nordostlig. Allt är väl. Allt väl. Tänker du på? Du är så tyst. För att jag tycker om julefrid. Men någon måtta får det vara. Vad är det? Hanna var inom idag för att se på Lilla. Nu igen. Är det kanske dags där också? Mm? Hon höll henne så hårt och tittade så länge så jag sa till henne att tåla det bara. Såna får du nog också vilken dag som helst. Att hon svarade. Mm. Det är inte jag. När han aldrig rör vid mig. Och så brast hon gråt. Vet du vad hon mer berättade? Hans mor bor fortfarande kvar. En hel månad efter bröllopet. De tisslar och tasslar så fort han har vänt ryggen till. Gotthard. Ja. De där två kan inte vara ifrån varandra. Jag ser inte det nu. Nej. Jag är orolig för henne. Mm, inte så lätt för Anna heller att plötsligt bli ensam. Man har ett barn med sällskap. Men hon fogar sig säkert. Det reder sig nog med tiden. Anna kommer inte släppa Per. Jo, då. Lyssna. De piper lite. Sen finner de sig i mörkret. Men jag vill. Jag vill bli fri från honom. Jag vill.
så finns det kanske en utväg. Har du varit? Ska du fråga dig varenda natt? Jag har fodrat hästen. Att jag aldrig vänjer mig. Var lite öm mot mig. Per. Jag håller så mycket av dig. Jag är trött. Sov nu. Nej, nej. Nej, jag kan inte. Kan inte? Så är det.
Ta nu en ordentlig klunk. Det kommer att gå bra. Gotthard kan skriva. Han kan lägga orden så grant. Drick nu. Hanna. Du är min till hoppet, Tala. Hjärtat drömmer blott om dig. Minnets ljuva nektar. Sjunga blott om dig. Varför skrev han så? Ja, men läs upp nu då. Yngsjö den 5/2/1889. Här nämnde man Johan Olsson. Vill härmed på begäran av er dotter Hanna bedja er vara god och komma hit till Yngsjö för att överenskomma med Per Nilssons moder angående bostad. Hanna omtalte för mig att Per nu vill bygga en särskild bostad till änkan i samma gård som de själva bor. Men det vill jag på det högsta avråda från, utan res hit och överenskom med änkan om att hon bor någon annanstans. För ska änkan bo i samma gård så får er dotter ej många glada dagar i sitt äktenskap. Det ser man av den lilla tiden änkan varit här tillsammans med henne. Är det vördsamme Gotthard Persson handlare? Jag ser att det är 25 timmar. Jag vet också varför. Jag har haft brev från Hanna. Per, jag vill tala med dig. Vi går en bit in på stigen då. Jag har fått det intrycket att Per är en förnuftig karl. Det undrar jag. Är det riktigt att Hanna har det svårt med din mor? Förnuftig kar se till att sådana konflikter försvinner. Så långt bort som det är nödvändigt. En halv mil räcker inte. Förstår du vad jag menar? Jag håller mycket av min mor. Ja, men du ska hålla mer av din hustru. Du kan väl din bibel? Den dagen du gifter dig ska din hustru vara för mer än alla andra. Jag har fått nog av konfirmationsundervisning. Var det något mer?
farbror. Bygger du hus åt din mor? Kan du inte räkna med mig längre? Men vi var ju överens om att... Det är ju hemgiften. Inte en enda riksdale till det bygget får du av mig. Det var ju en överenskommelse i laga kraft och i vittnes åsyn. Skulle farbror som en nämndeman bryta mot lagen? Jag tror nog att både rätten och bygden förstår mina skäl. Farbror gav ju sitt ord. Farbror kan inte göra så. Det kan jag visst det. När det gäller min dotters lycka. Vad vill farbror jag ska göra? Ja, den här gården är ju inte i bästa skick. Men du kan nog få ett gott pris för den ändå. Men jag är ju född här. Jag har bott här hela mitt liv. Men jag har hört mig för. Uppe i Alby socken finns ett hemma till försäljning. Jag är inte långt ifrån oss. Men tillräckligt långt ifrån. Det skulle passa dig, Johanna. Om ändå detta med giftermålet var ogjort. Jag tror fortfarande att det bästa för oss skulle vara om du kunde förmå dig att hålla av henne. Om du visste hur ensam jag är med henne. Per får till kvällsvard. Per får vad han vill ha. Får du det, Per? Får du inte det, Per? Tack för mat. Jag måste prata med Jönsson imorgon.
Tack för maten. Nu är det tid för dig att gå också, Anna. Du ska gå hem till din mor nu. Du ska aldrig någonsin bo hos oss mer. Aldrig någonsin. Försöker du göra det igen så anmäler jag dig för länsman. Ja, jag såg dig i stallet. För otuktsbrott i förening med hor blir man dömd till livstids straffarbete. För att bevisa det måste någon ha sett det in flagranti. Det har jag tagit reda på. Det betyder på bar gärning. Jag har sett in flagranti. Nu blir det inte slätare. Vik ihop det där nu. Tre gånger som detta. En. Två. Tre. Och så lägger du ner det i påsen. Men vad ska han göra med då? Det är ingen som vet hur hon bär sig åt. Men gör man bara som gravekarna säger, hjälper det. Och så knyter du tre knutar ovanpå varandra. Det hjälper. Du ska själv få se, Hanna. Tre knutar. Nu ska du genast gå hem och bädda för er med det här. Nu har det kraften. Just innan du vill att han ska komma till dig så ska du hålla om hörnen så här. Och så ska du spotta tre gånger. Pui, pui, pui. Pui, pui, pui. Och hjälper det inte vad jag har gjort vid det, så får du komma tillbaka en gång till. Men det brukar inte behövas. Ja. Thank you.
Jag är bjuden till Wahlströms på kaffe. Får jag följa med? Det är affärer. Jag vet att du är skyldig Wahlströms pengar för arrendet. Ja, när pappa var här så bad jag honom ta reda på så ordentligt han kunde hur det egentligen står till med den här gårdens affärer. Jag fick brev från han igår. Jo, jag hämtade i lanthandeln. Jag vet hur det är ställt. Skriv nu inte på några nya skuldebrev. Åk istället runt och säg till alla att de ska få sina pengar tillbaka. Jag ska be pappa betala våra skulder. Blott om dig. Minnets ljuva nektergala. Sjunga blott om dig. Ser du egentligen till att få fritös? Frid. Va? Frid! Betalas vid. Nej, nu vill vi gå. Men det är viktigt. Vi ska på auktionen, det är också viktigt. Tala med dig. Jag ber dig, Per. Det tar bara en halvtimme. Sen kan du gå på auktionen om du vill. Nej! Vill du tala vid mig så får du gå hem och vänta. Du kan be Hanna bjuda dig på kaffe. Maten är just klar. Det var så bra att ni kom. Simon stannar väl på en bit mat. Ja, vi har så det räcker för Jöns är ledig då hans far är sjuk. Ja, tackar som fråga. Sitt med Simon. Tackar, tackar.
Är mor här? Ja. Har du tid med din mor nu? Maten är varm. Jag är strax tillbaka. Folk pratar väl om att allt inte står så bra till här på gården. Ja, folk pratar så mycket. Jag ser mig själv. Simon som har känt Per sedan han var liten. Kan inte Simon försöka övertala Per och sälja hemmanet så vi kan flytta härifrån? Gud, hjälp oss. Man vill ju inte lägga sig i för mycket. Man vill ju att hon ska få vara bra. Och Per, har du verkligen svårt med det? Om hon ursäktar så ska jag bara titta in till handlaren som hastigast. Jag har slut på tobaken. Ja, jag klarar mig själv den sista biten. Tack för att Simon ville göra mig sällskap. Det finns ingenting som jag är så rädd för som mörkret. Jag tycker nog att ensamheten kan vara väl så svår. Så är det för Per också. Jag tycker det är så synd om honom. Och vet Simon det allra värsta? Nu försöker Hanna och hennes anhöriga övertala Per att sälja. Och flytta till deras traktor. Det skulle ta livet av Per. Jag ska inte plåga Simon med mitt. God natt. God natt. Simon. Jag är så orolig för Hanna. Ja, men det hade ju blivit bättre, sa du. Simon berättade att Anna satt hemma hos Hanna idag. Hon väntar på Per när de kom hem efter auktionen. Hon hade suttit där hela eftermiddagen. Sen gick hon och Per ensamma ut i stallet. Ja, det var väl dags att utfodra kreaturen. Jag förstår inte vad det är med dem. Jag tror det är tecken gott här. Jag känner det på mig. Det finns sånt man inte kan läsa sig till. Gott här.
Vi pratade förut om att skjutsa hem henne till hennes föräldrar. Ja, men du sa ju att det hade blivit bättre. Så kan hon bo där tills det är uppklarat med Ekan. Kan vi inte åka dit? Så här dags. Ja. Vad tror du Hanna själv skulle säga om det? Vad som än händer, Jana, så vet du att jag är en god kristen människa. Det vet du. Åh, herregud. Nu är det gjort. Nu är det över för här. Det ser ut som en olycka. Bär. Ja. Skynda dig. Jag måste hinna tillbaka innan mor vaknar. Din far hade ett gott anseende. Han var en bra karl. Och det är du också. Men jag vill vara rätt framåt dig, Per. Det gäller ditt äktenskapliga liv.
Jag har hört åtskilliga mindre fördelaktiga rykten. Du ska vara snäll och vänlig mot din hustru och bereda dig ett lyckligt samliv med henne. Och har du tänkt på att sälja hemmanet och flytta till en annan trakt, så gör du det, Per. Så ska du säga att det blir bra. Jag tror hon skulle röja i källaren idag. Hon har väl inte hört att ni kom? Får det inte vara lite kaffe i alla fall? Jag har sänt efter dig mor. Hon orkar nog inte gå så lång väg. Hur har detta gått till? Det vet vi inte. Var ingen här då olyckan skedde? Ingen av oss. Det var besynnerligt, då folk ständigt brukar ränna här. Man borde kanske åderlåta Hanna. Hon är kanske inte riktigt död. Varsågod och gå själv in och titta på liket. Var är Per? Där han ska vara. Hos sin hustru. Skulle ni inte se på liket? Vi har sett det. Därifrån.
Kom lite närmare. Kom lite närmare. Är du säker på att hon är riktigt död? Du slipper inte ut härifrån. Om du säger som det är. Hon hade strypmärken på. Det går inte att förneka. Vi har alla sett dem. Ingen får strypmärken av att ramla ut för en trappa. Kan och här din gärning döljas, brottsling, för en jäckad värld. Inför Gud är mörkret klart och det dolda uppenbart. Jag ströp henne i sängen. Sen släpp jag in henne i drängkammaren och knuffade ner henne här. Och det gjorde du alldeles ensam? Ja. Hur kunde du själv klä henne? Det var enkelt. För när jag drog på den ena klänningsärmen så stod fan bredvid och på den andra. Det finns vatten på kannan.
Pottan är där och sängen får ni samsas om. Och imorgon när det ljusnar blir det transport i länsfängelset till Kristianstad. Säg att Johan Olsson slog dig. Att de tvingade dig att ta på dig skulden. Det är inte lönt, Mo. Hon fick ju märken på halsen. Det är dig de är ute efter nu. Vi måste hålla samma historia. Jag gjorde det ensam. Du sov hela natten hos mormor. Håll fast vid det. Annars kommer de göra allt för att lägga hela skulden på dig. Gud, hjälp oss. Fast de får be dig själv. Håll mig utanför. Men... Håll mig utanför dina böner, Svartrock. Jag har bett nog. För sådana som mig finns inte plats hos Gud. Gud hör alla spönarna. Han är den förlåtande fadern. Han finns vid din sida. Var var han när jag verkligen behövde honom? Då fick jag klara mig ensam. Bäst jag kunde. Det är ett bevis på Guds nåd att han inte straffar första gången. Utan fattar människan mitt i syndaloppet. För att rädda och rycka henne ut ur elden. Du har visst lärt dig svar på allting. Har inte Gud sagt att sådana som jag ska brinna i den eviga elden? Har han inte sagt så? Och är det inte vad ni svartrockar predikar? Heliga sakrament. Överlämna ditt hjärta och ditt sinne åt Gud, så förlåter han dig. Gud är den eviga kärleken. Kärleken? Vad vet Gud om kärleken? Vad vet ni andra om kärleken? Jag ska ta emot din nattvard. Om du kan svara på denna enda fråga. Ja. Varför ska bara jag dö? Din son kommer att få bära sin skuld under hela sitt liv. Varför blir bara han benådad? Varför ska bara jag dö?
Snälla Hanna. Säg så här då. Gud misskunda dig över mig, synder. Hanna. Som en trana. Nej, vänta, en gång till. Hönsar fötter, gula rötter, mager som en trana, mager som en trana. Där tonen trana. Den som kysser töserna, han har en dålig vana. Ja. Du är född i Köpenhamn. Och jag är född i Skåne. Får jag vara din lille man? Får du vara min kone? Får du vara min lille man? Så får du vara min kone. Ja, nu Per, nu ska du sjunga i. Du är född i Köpenhamn och jag är född i Skåne. Ja, men det var inte dumt, va? Får jag vara din lille man? Så får du vara min kone. Det är bra, Per. Du är duktig. Ska vi ta från början? Vi tar hela. Ja, det gör vi. Hönsa fötter, gula rötter, mager som en trana, trana. Den som kysser töserna, han har en dålig vana. Du är född i Köpenhamn och jag är född i Skåne. Får han vara din lilla man så får du vara min kone. Det är riktigt.